Tjena David! Tja! Hej! Tja! Jag tänkte om du kunde ge mig en liten update här nu för kvällen. Jag befinner mig just nu på min Skåne runtresa och jag har träffat på väldigt trevliga människor hos Andreas och Lotta. Det är inflyttningsfest och det är den 7 mars ja. 2009. Jag har träffat så mycket trevliga människor och just nu i det här rummet så pågår livesång och livemusik. Och det jag tänker dokumentera nu. Om gitarren är stämd till sitt yttersta. Är det det? Jajamän. Chrisse, han gillar det. Chrisse lirar. Ja, han är kung. Han plinkar, han är kung. Det är bra publik, publiken bara, all publik bara gnäller in. Det är groupies, ja. Jag är grupp. Tjena snygga killar! Han är kung. Christian, han är kung kväll. Ja, Christian är kung. Tjena snygga killar! Fan, jävla snygga! Jo! Ja, jag kommer från. Jag kommer från Göteborg, men jag är ju skön. Jag är ju skön. Det är så tradigt. Allt är så tradigt nu. Kan vi inte spela lite nu? Det är alltid så tradigt. Ja. Kvinnabusk. Jag är ju. Fan, det är skön. Kvinnabusk. Det var sent en kväll. Sjungen! Kom igen nu, skåna på, ja. Skåna på, ja. Hej då, Skåne!